Shalom vänner, profetisk uppdatering 25 maj 2024. Bilden bakom mig är egentligen väldigt vacker natur, men jag har gjort den dyster, färglös, därför att ämnet jag har idag, det är dystert. Färglöst leder till undergång. Och det handlar om WHO, Världshälsoorganisationen. Och deras överstatlighet, deras otäcka överstatlighet som gör FN till en världsregering. Det har ju redan börjat, men det blir värre. Och fokus WHO från läkaruppropet och sjuksköterskeuppropet som kämpar för att försöka att stoppa detta. Men som vanligt så är det ju tyst i mainstream media. Där får man inget veta, allt sånt här tystas ner och pågår hela tiden och tas beslut över våra huvuden. Juristerna i The Doctors Appeal, doktorernas överklagan, tog initiativ till ett mejl till samtliga ledamöter av socialutskottet och brevet skickades 3 maj med 36 underskrifter från medlemmar i uppropets nätverk. Skriver man på hemsidan, läkaruppropets hemsida. Det senaste initiativet är Fokus WHO. Det är en fortsättning av Exit WHO men utan partiinblandning. Denna sammanslutning ligger under HMT, Human Movement Today. Den 14 maj skickades det första mejlet ut från Fokus WHO till samtliga svenska riksdagsledamöter. Besök gärna vid Fokus WHOs hemsida. Man har även skickat mejl till media och kommer inom de närmaste dagarna att göra det till specifika organisationer som riskerar att drabbas hårt av framtida restriktioner, idrottsföreningar, restauranger, hotell, småföretag, religiösa samfund etc. WHOs överstatliga kupp eller statskupp måste till varje pris stoppas. Våra rättigheter är inte till salu. De nordiska länderna har gått samman för att stoppa statskuppen från Världshälsoorganisationen. Slut citat. Och de gör ett fantastiskt arbete. Och det är värt att uppmärksamma. De kämpar emot detta. Så har jag en artikel av Michael Snyder och som jag kommer att läsa upp utdrag ur. Och han skriver: WHOs pandemifördrag och en fågelinfluensakris anländer båda samtidigt. Oj då, ja. Så märkligt att man då WHO kan få detta att gå ihop så. Hälsomyndigheter utfärdar mycket olycksbådande varningar om potentialen för en H5N1-pandemi bland människor samtidigt som WHO förbereder en omröstning om det globala pandemifördraget vid den 77:e världshälsoförsamlingen i slutet av denna månad. Det globala pandemifördraget kommer att ge Världshälsoorganisationen mycket mer auktoritet än den hade under den senaste pandemin, inom parentes pandemin, planerad pandemi. Och många människor är djupt oroade över hur den makten kommer att användas under nästa stora hälsokris. Om fågelinfluensan muterar till en form som lätt kan spridas från människa till människa kommer det att skapa en enorm mängd rädsla och dödssiffran kan potentiellt bli katastrofal. Vilken typ av extrema åtgärder skulle Världshälsoorganisationen besluta att vidta i en sådan miljö? De senaste veckorna har förhandlare febrilt arbetat för att slutföra det globala pandemiavtalet. Följande kommer direkt från WHOs officiella webbplats. Citat: Världens regeringar enades idag om att fortsätta arbeta på ett förslaget pandemiavtal och att ytterligare förfina utkastet inför den 77:e världshälsoförsamlingen som börjar den 27 maj 2024.
Regeringar som möttes vid Världshälsoorganisationens huvudkontor i Genève enades om att återuppta hybriddiskussioner och personliga diskussioner under de kommande veckorna för att främja arbetet med kritiska frågor inklusive kring ett föreslaget nytt globalt system för patogentillgång och fördelningsdelning, det vill säga livräddande vacciner eller behandlingar och diagnostik, pandemiförebyggande och One Health och den finansiella samordning som behövs för att skala upp länders kapacitet att förbereda sig för och reagera på pandemier. Medordförande för INB Bureau, Dr. Precious Matsuso från Sydafrika sa att framsteg hade gjorts under denna senaste omgång av diskussioner om en lång rad frågor som ingår i utkastet till avtal. Vi ser historien utspela sig framför våra ögon under denna process med att alla länder samlas för att besluta om en bindande pakt för att skydda alla världens medborgare, sa Matsuso. Det här är ingen enkel övning. Detta är den första processen någonsin för att utveckla ett föreslaget avtal om pandemiförebyggande beredskap och respons. Att få detta gjort innebär att det blir rätt och INB-byrån är fast besluten att hjälpa till att slutföra meningsfullt och varaktigt avtal. Den 77:e världshälsoförsamlingen kommer att hållas i Genève, Schweiz från 27 maj till 1 juni. Medlemsnationer kommer att avge sina röster på det slutliga utkastet till det globala pandemifördraget och det förväntas gå igenom fullt ut. Citat. Jag säger bara Gud hjälpe oss mot dessa dåraktiga beslut, livsfarliga covidvax och diktatorisk överstatlighet. För att inte tala om pandemierna. Den största dödligheten var inte av covid, det var av vaxet, sprutorna. Det är konstaterat och det ser vi återkommande hela tiden. Och jag försöker att hålla igen här min frustration när jag läser om detta och citerar detta. Och vi uppmanar alla att hålla sig borta från alla dessa sprutor härifrån. De tjänar multum, de tjänar ofattbara summor på livsfarliga sådana och på att minska jordens befolkning. Det är ju ganska uppenbart vad som pågår. Och när om det här beslutet går igenom, vilket det troligen då kommer att göra, eftersom det är för lite, det är för få som protesterar och regeringarna är tysta, verkar det som. Då kan alltså WHO och FN stänga ner hela världen när de vill, hur länge de vill. Och vad inför man sen? Ja, det vet vi om vi läser Uppenbarelseboken 13 i Bibeln. Vad som kommer, superkontroll, med Kina som förebild. Så en annan artikel här. Processen att digitalt märka varje människa är väl igång, men hur många människor är ens medvetna om vart detta leder? Megabanken JP Morgan Chase planerar att lansera ett biometriskt betalningssystem och göra det tillgängligt för alla amerikanska återförsäljare i början av nästa år. Detta kommer att göra det möjligt för kunder att göra inköp utan att dra ut fysiskt papper, alltså valuta eller plast, då kredit eller betalkort ur plånboken. Allt de behöver göra är att underkasta sig att få sina handflator eller ansikten skannade när de går in i en butik. David Birch, en rådgivare och kommentator för globala digitala finansiella tjänster, skrev en artikel för Forbes förra månaden som borde vara en väckarklocka för alla som är bekanta med bibliska profetior angående ett odjurssystem i yttersta tiden som förbjuder någon att köpa eller sälja utan att vara märkt av någon sorts spårningsteknik.
Se Uppenbarelseboken 13. I artikeln citerar Birch JP Morgans verkställande direktör för biometri och identitetslösningar, Prashant Sharma, som säger: vi skulle vilja att varje handlare skulle anta detta, men i slutändan kommer det att vara handlarens val. Birch fortsätter sedan med att förklara varför nästan alla handlare kommer att välja att gå den här dystopiska vägen och ta till sig tekniken. Shoppare vid något tillfälle kan faktiskt kräva det för bekvämligheten att få dem in och ut ur butiken snabbare. Många professionella sportfranchises och evenemangsplatser går över till kontantfria kassaupplevelser med hjälp av biometrisk teknik. Ja. Det är bara en tidsfråga innan den här tekniken installeras i butiker och förbjuder alla att köpa eller sälja produkter om de inte är blandat digitalt märkta. Vid den punkten är vi inne i Uppenbarelseboken 13. Slut citat. Ja, här säger man då, eller skriver då: i slutändan är det handlarens val. Och då vet vi mycket väl hur det går till. De kommer att göra det mer eller mindre omöjligt att inte göra som de vill. Man drar åt snaran och gör allt väldigt svårt. Så det finns i slutändan inget val. Så gör man också med det kontantlösa samhället. De flesta affärer tar inte emot kontanter. Det finns inget val. Nu är jag lika skyldig, för jag har sällan kontanter själv, och det har jag faktiskt haft. Jag har använt betalkort i många år nu, så jag är ju medskyldig till detta så sett. Men det var så här att jag handlade på Willys häromdagen och alla kasser krånglade. De hade problem med den, det var de här som, vad nu företaget är som sköter deras ekonomi eller finanser. Och det tog jättelång tid innan varje köp gick igenom. Då gick kontanter väldigt mycket snabbare för de som hade det. Så jag passar på att säga det att vi kanske får gå tillbaka till kontanter istället. Och det är klart de inte vill, men jag sa att det behövs kontanter också. Microsoft presenterar läskiga AI-drivna Windows som spårar allt du gör, säger en annan artikel. Microsoft har tillkännagett en ny linje av AI-förbättrade Windows-datorer som syftar till att revolutionera hur användare interagerar med sina enheter genom att integrera Copilot AI-assistenten i Windows operativsystem. Det läskiga systemet tar ständiga skärmdumpar av din aktivitet för att spåra alla dina rörelser. Fortune rapporterar att vid ett evenemang som hölls på företagets huvudkontor i Redmond, Washington, introducerade Microsofts VD Satya Nadella den nya klassen av AI-försedda persondatorer och betonade deras potential att förutse användarnas behov och avsikter. Vi går in i denna nya era där datorer inte bara förstår oss utan faktiskt kan förutse vad vi vill ha och vår avsikt, sa Nadella. De nya AI-drivna funktionerna inkluderar Windows Recall som förser Copilot-assistenten, hur den uttalas, med ett fotografiskt minne av en användares virtuella aktivitet. Microsoft hävdar att dess sekretessinställningar kommer att skyddas genom att låta dem filtrera bort oönskad spårning och behålla spårningsdata på själva enheten. Tillkännagivandet kommer mitt i ökad konkurrens från rivaliserande teknikjättar som Google och OpenAI, som nyligen har avslöjat sin egen generativa AI-teknik. Slut citat. Ja, det ska ju alltid låta så bra, det är ju för vårat bästa. Men baksidan är mörk och svart, kan man säga, med kontroll och mer kontroll. Prophecy News Watch. Kommer the big one? Mer än 1000 jordbävningar skakar Kalifornien.
kan vi läsa om det. Forskare har varnat oss för att Kalifornien är långt framme för en stor jordbävning och att den stora bokstavligen kan slå till när som helst. Det var därför jag blev så orolig när Los Angeles Times rapporterade att 2 uppsättningar jordbävningssvärmar precis hade drabbat staten. Efter att ha sett den historien gick jag till Southern California Earthquake Datacenter för att kontrollera hur många jordbävningar som har skakat regionen under den senaste veckan. När jag skriver den här artikeln har det totala antalet jordbävningar i Kalifornien och Nevada under de senaste 7 dagarna uppgått till totalt 1010. För mig är vi officiellt i farozonen när den siffran går över 1000. Förhoppningsvis kommer det inte att bli en mycket stor jordbävning i Kalifornien inom kort, men när det är så här mycket skakningar på gång bör vi alla vara på alerten. Citat. Ja, vi kan läsa om i Bibeln att Gud kommer att skaka allt. Haggai 2, vers 7. Så säger Herren Sebaot: inom kort ska jag än en gång komma himlen och jorden, havet och det torra att skaka. Vers 21. Herrens ord kom för andra gången till Haggai på 24:e dagen i samma månad. Han sa: säg till Zerubabel, Judas ståthållare, jag skall komma himlen och jorden att skaka. Och det här tas ju upp i Hebreerbrevet 12 och vi läser från vers 26 där. Den gången kom hans röst jorden att skaka, men nu har han lovat och sagt: än en gång skall jag komma inte bara jorden utan också himlen att skaka. Det här är alltså i Nya testamentet, och då vet vi när det här skrivs att det inte hade uppfyllts då utan det låg i framtiden. Orden än en gång visar att det som skakar skall försvinna eftersom det är skapat, för att det som inte kan skaka skall bestå. Då vi alltså får ett rike som inte kan skaka, låt oss vara tacksamma och tjäna Gud efter hans vilja med vördnad och fruktan. Det rike som aldrig kan skaka, som är evigt, det är Guds rike. Och det kommer när Jesus kommer tillbaka. För alla de som tror på honom och tillhör honom. Syftet när Gud skakar är ju att väcka människor till omvändelse och att vända sig till honom, ta emot Jesu frälsning. Men det är samtidigt också Guds domar, som det står i Jesaja 13 och vers 11. Jag skall straffa världen för dess ondska, de ogudaktiga för deras missgärning. Jag ska göra slut på de stoltas övermod och slå ner tyrannernas högmod. Och jag tror att vi kan vara eniga om att det är underbart att veta att Gud en dag ska döma allt detta. De stoltas övermod, tyrannernas högmod kommer Gud att döma, ta itu med och stoppa en dag. Hit men inte längre. Då är det slut på allt detta hemska som utförs i den här världen. Nu kommer här en video med Nelson Walters från 22 maj. Och det står så här: en månad kvar. WHO:s hemliga planer för din frihet och våra planer för dem. Det är bara en månad kvar innan WHO antar sina hemliga planer för din frihet och röstar som deras föreslagna pandemiavtal. Du har hört talas om det, men de har byggt en bakdörr för att förverkliga sina planer utan fördraget. Den här videon är värdefull om det här ämnet, WHO och deras pandemiavtal vill man väl hellre kalla det för. Och det är viktig information. Och det är skönt i denna sjuka värld att få
tillhöra Herren, att få lägga sitt liv i Guds händer. Och det är det som är vår uppmaning till så många som möjligt. Ta emot Jesus, Jesu frälsning, så att du får syndernas förlåtelse och ett evigt liv. För den här världen går mot sin undergång. Det är ingen tvekan om det, och det har Gud sagt. Men alla som tror på Jesus har en underbar framtid efter detta jordelivet och ett evigt liv. Och det vill Gud att så många som möjligt ska ta emot och vara med i. Ja, det får räcka för idag, och jag önskar er med detta Guds välsignelse och shalom. If you were a thief, would you go in the front door or the back door if you wanted to rob a house? The back door, obviously. You would want to be as stealthy as possible. So if you were a globalist and wanted centralized control of governments and people, you'd go in the back door, because no one in their right mind would just up and surrender their nation's national sovereignty without struggle, right? You're probably aware of something known as the World Health Organization Pandemic Preparedness Treaty, right? A plan that would give the WHO the authority over things like lockdowns, medicines, preventions, even the media. That, my friend, is the front door. Most people in Western democracies are aware of this treaty. Back in May of last year, 2023, it came up for a vote at the World Health Assembly, but was overruled by 47 nations. But there is a backdoor to their plans, and today we're talking about how the globalists are planning to use that backdoor to achieve the same goal. This is Bible teacher Nelson Walters, and you tell us you follow this channel because you get information here you just can't get elsewhere like this. But sometimes we're unable to present everything we want to share with you because we're simply not allowed. So we have a special announcement at the end of this video on where you'll be able to get all the information that we want to share with you. So keep watching. The globalists have devised a plan. In 1 month, they hope everything about your individual freedom will change. And Western so-called democracies appear to be going right along with the plans. And the news agencies are eerily silent. Now, many of you live in these Western democracies and are used to the idea of calling your congressman or your member of parliament to express your viewpoint. And many of you probably think this will make a difference in whether or not this WHO plan is adopted by your nation. Think, oh, certainly my congressperson will stop this. Well, I believe you're setting yourself up for a sad realization in a month or so. If you're a citizen of the USA, it is members of the administration of your president who helped draft these plans. And second, remember how your congresspeople or members of parliament in your nation acted when the last pandemic occurred? In complete lockstep with the central plans that were issued. The nations of the world locked down without a peep from elected officials, no matter what party or affiliation they had. Just like lemmings walking off a cliff together, they walked in lockstep. And this was worldwide. Why was that? Well, perhaps there is a power greater than your president or prime minister, a power that controls the money that controls them. And this power behind the thrones has planned this move for decades and will not let it be overridden. The Bible calls this power Mystery Babylon. The woman who you saw is the great city which reigns over the kings of the earth. Revelation 17:18. And this power is about to become visible. How does this power take over? We learn that in Revelation 18:23. Your merchants were the great men of the earth because all the nations were deceived by your sorcery. And the Greek word here is not sorcery, it actually is something called pharmakeia. So this passage is telling us that the businessmen or merchants of the world
are about to become the great ones or leaders of the world. They're going to be in control over the kings and politicians. And they're going to do it by deceiving the people of all the nations with something called pharmakeia, which is translated as sorcery by the NASB, but that's an old translation. It more properly means medicine or drugs or possibly the demonic use of these things. Back when the NASB was originally translated, people just didn't have a sense that medicine or drugs could take over the world or be used to take over the world. But now, it seems to be coming true. So, pharmakeia means medicine or drugs, and possibly could even mean healthcare. Now, what does that sound like to you? Yeah, it sounds like what's going to happen at the end of May, in 1 month. So we could be looking at the fulfillment of this almost immediately. In 1 month, the world will vote on the proposed World Health Organization Pandemic Preparedness Treaty. I'm just going to call it the PPT, and the International Health Regulations Amendments. They're two different things, but I bet you've only heard of one of them. The treaty is the front door, and the IHR, or the amendments, are the back door. So the globalists have built a front door, and they built a back door. So the citizens of the so-called Western democracies will keep their eyes peeled only for the front door. Now, being a Christian, and being one who believes the Bible tells us what will happen, not what may happen, I'm assured that a world power will arise before the rise of the Antichrist that's going to rule over the kings of the world. It will be controlled by merchants who come to power through healthcare and through pharmaceuticals. That's what the Bible tells us is going to happen. So is that time right now? Well, we know that the World Health Organization receives 84% of its funding from commercial sources. And Bill Gates happens to be the world's leading donor of the WHO. Sounds like merchants already control the WHO. And if it takes power, they take power. Isn't that what it sounds like to you? Are these the people you want to decide whether you're locked down? What medicines you can take, or what medicines you're forced to take, or what you're allowed to say about these things publicly? Because all these powers may and probably will be granted to the World Health Organization. And if everyone has their eyes on the front door, the Pandemic Preparedness Treaty, they can be distracted from the back door. How might that work? Here's a brief clip of a European politician saying why he doesn't fear the PPT. Well, I've read the report, and I think it's the treaty, and I've read various diatribes on it. And basically they're saying it's a voluntary treaty, which is in draft form. There are a number of things it says about not interfering with sovereignty. In fact, the very first line of it, it reaffirms the principle of sovereignty of state parties in addressing public health matters. I mean, that's what it says there. And dealing with the other points, and there is nowhere in there which talks about lockdowns, closures, contact tracing, or online speech, and so on and so forth. As I say, so looking at a 32-page document, I think we need to say, well, what does it actually say, rather than what we think it might say? So this is such a clever plan. Make the PPT safe and accessible to everyone, something no one should fear. You see, then you can come in the back door with something that isn't safe. People have come to believe that freedom and democracy is a right, an entitlement, and not something you could lose in a week or even a day. But if the thief came in the front door, people might rise up and resist him. But if the thief comes in the back door, they aren't even aware it's happening. Well, then it's too late, isn't it? The front door is the distraction, the decoy, while the back door is the actual point of entry. Now,
if the treaty or the amendments pass in a couple weeks, what were once recommendations by the World Health Organization about your health care and freedom won't just be recommendations anymore. If this is passed, it's going to become mandatory obligations, and they will have the power to actually proclaim what is or what is not a health emergency. They're even talking about climate change as being a possible health emergency. Maybe there could even be some kind of mental health emergency declared regarding LGBTQ. I mean, who knows what they're going to do? Whether your country needs to close its borders is one of their decisions. What type of medications, tests that you can use or must use. They will also require all our member states to give up, and catch this, it's important, 5% of their total healthcare spending to fund this bureaucracy and the UN peacekeepers that will be assigned to the nations to enforce it. 5% of all healthcare spending in the world is huge, a huge amount of money. It's approximately $5 trillion, which is 8 times the amount spent on the U.S. military. Think about that. How will all those young military-age men streaming across the borders of all our nations be used? Might they be recruited into this army of peacekeepers? Maybe. So, there is a treaty, and there are these amendments, which if passed are going to have teeth. Now, the international health regulations are already in existence. This is key. They have been for decades. They don't need to be passed by your so-called Western democracies. They have already passed them. So if these amendments pass, your nation doesn't get to vote on them. In most nations, the leader, be that president or prime minister, can just sign off on them. It's not a treaty. That's what makes the treaty more of a diversion or a distraction, to make us watch the front door and think we have a way of avoiding it, while the dangerous stuff slips in the back door. See how crafty this plan is? These guys are smart. And in your nation, there's probably already legislation in place on how it will be implemented. Remember Revelation 18:23, the businessmen will become the great ones of the earth by deceiving the Gentile nations with health care. It's going to happen. The only question is it going to happen right now? And once these regulations are in place, it only takes the WHO declaring a health emergency, which, like we said, could be climate change, not even a disease, to turn on all these new powers, just like flipping a switch. Now, what we've discussed today is a fraction, a minute fraction of what I want to share with you. But I'm limited on what I can say on this platform. So, with so little time left before our freedoms are taken away and the powers of the globalists are flipped on, my ministry, Last Days Overcomers, and I want to do something about all these challenges, like the WHO, that believers are facing. So we thought about this, prayed about it, and we decided the very best way to share this information with you is on a secure platform where we can say anything we want to say. On our own platform, and that's not Rumble or other places where you think you'll be safe, but you really won't be. So we have scheduled what we call Return of Jesus watch parties, kind of like a big underground church meeting, but on our online secure platform. And for each party, we're inviting world-renowned experts to share their expertise with you in an environment where they could say anything they want.